6-19. Ska fram till hållplats nu. Hållplats. HH är det väl nere där borta. Det är en dieselbuss det där, va? Mm. Ska framför, kan framför 826 hållplats. Jag vet inte vad den heter, den hållplatsen som ni är framför. Men 47-48 ska vi gå om 4-5 minuter. Nu stannar, nu försvann. Ja, nu åker jag där borta. Där borta, nu svänger han så som han svänger runt. Nu kommer bussen tillbaka där borta. Minst du kollar dit så ser han bussen igen. Vi kanske kan köpa till Nynäshamn. Det är först som måste killa först. Det är först som måste killa. De drar oss först, tycker de ropar på oss först. Känner inte oss. Nej men alltså, det lät. Ja, det är fel. Jag fick med bussen, alltså, fick med lätan och bussen startade motorn. Lät det som de sa killar. Ja. Jag fick med bussen när han hastade motorn. Yeah. Det hörs precis nästan. Det hörs. Det hamnar. Så det syns igen lite bättre. Det där kommer nog höras. Ja. Måste vara någonting. Tänk om jag råkade snita mig i kameran. Så är den snorkloka i hela kameran. Det verkar ju smart. Ja. Måste jag gå in på pressbyrån och hämta... Måste du gå in på pressbyrån och hämta... Du menar det? Ja, nej, menar jag. Jag har 36-17 i bakgrunden och låter som en riktigt skönt hit. Det står där. Riktigt fin buss. Det är någon som har skrivit bort det på bestäverna så har han skrivit AI på info. Ja. Jag kör, men jag ska vänta på att bussen ska åka. Det är därför jag kör innan honom. Klockan 3 ska vi åka. Ja, för han är lite... han har lite bråttom, har han. Åker 36-17. Blinkar så fucking fint iväg. Det är han som har lärt mig, så jag ska... Verkar som jag har lärt honom, det är fint. Ja, men det har ju. Jag förstår inte vad det är. Tony Snodd. Okej, visste jag en gummisnod, okej, jag tar en gummisnod. Kan jag skjuta iväg, Tony? Ja, det kan du. Kom och tänka 6-17. Bara ha ett sånt här. Ja, du kan. Bromsarna från sig krångar det väldigt långt. Han ser så snygg ut, kom. Ja, skjuta iväg, Tony. Med som han är en gummisnod eller något. Det var du som sa det. Men det kan du. Men det var 36-17 står och väntar på. Det var någon som han slutte på. Det var någon som han slutte på bussen. Men när 36-17 slutte på någon, bara slutte på någon. Jag trodde att det åkte hiss med en alkoholist. Jag bara såg att det åkte hiss, men jag tänkte inte... Jag stod med han behöver inte vara det. Han var väl inte full bara för det? Nej. Jag såg att han var så här illröd i ansiktet. Ja, men du behöver inte prova på det i alla fall. Nej. Men det vet vi att vi har jobbet med alkohol. Narkotika och tobak. Man blir ju så där röd i ansiktet när man dricker så där mycket. Man hade två kassar. Mm. Han kanske skulle ha ett party. Ja. Jag skulle till ett till någon fest. Gör det här alltså. Det här är jävligt ont. Har du? Ja. Kommer innan Vix stod den där. Hur kunde du bränna dig på hans koppel? Ja, det var nu. Ja, nu kommer du åka. Vi ska bara besöka till Åbelund. Åbelund. Nej, det här... Sätter man dit ett... älv mätt emellan återbet och står det Ålbylund. Ja. Och sen tar man bort det återsättet då står det Älbylund. Ja. Hur kunde du bränna det på en vixkoppel egentligen? Nej, men han det var någonting så han brändes på mitt ben. Hur kändes det då? Inte skönt. Gjorde väldigt ont, fick en brännskada där. Ja, men det tror jag.
Ja, det är det. Ja. Det är bara ett R där. Ja. Nu kommer vi på 52-97 stickar mot tunga. Tunga svart. Ja, väl låter. Det är Scania, omdring. Olof 01 står kvar. Vi kommer till 52-97 igen. Han ska bara snurra. Ska man snurra fram förbi 66-19 bara? 612 står det. Vem vi åkte med hit, ja. Nu kommer bussen tillbaka. Nu snurrar han runt där. Nu ser Jesper fast. Nu snurrar han sig runt långkorven. Nu är det klart. Snurrar han sig förbi. Yes. Som var bussen och lyste sig iväg. Åh, fy fan. Fan vad bussen snurrar sig förbi. Jag tror jag har fått ett mål på hållen. Tror du? Ja. Bussarna ska inte kunna... Bussarna borde inte borde inte bli allergisk om det jävla etanol. Ja, men de är för fina... De är för miljövänliga. De har fått så fina näsor. Ja, de är för miljövänliga för det. Ja, de är för miljövänliga näsor för att kunna... Det är borta så en tid buss med förutbildning där borta. Så är det där borta. Fudde. Nu kommer jag nysa ihjäl mig snart. Jag får 6-12 åka. Upp till Skan. Nu åker damen sig 46-12. Upp till nu. Vad den gör som inte gick och... Jag tittar på det. Jag vet. Det gör alla. Alla klappar. Ja, men de undrar väl vad jag håller på med dem. Men vi är nyfikna. När jag var i kåken på Ringhagen så tog jag ju porslinor från, de brydde sig ingenting. Folk bara tittade på mig när jag var på väg med ryggsäck och allting. De bara tittade och sen bara tittade de. Sen bara gick de förbi. Så när snor han sig förbi 16-16-16-19? Ja, snor han sig förbi. Snor han sig. Kommer det se ut som en grimat i mig. Han tittar lite på det igen. Han tittar lite så här glatt på det. Liksom så här. Han bara tittar så här på det. Titta. Han tittar lite glatt på det. Jag såg det. Jag tyckte jag märkte det. Nu ska 6-6 göra sig redan mot Nysamstation. Låt den på. Men så den där tjejen nu råkade filma. Du ramlade ju såhär. Jag såg när man skrev buss i S106. Då bara. Under 16 nu. 16 då bara åka. Du kan se den när du råkar filma den där tjejen. Det är inte det som är meningen egentligen. Den blinkar 66-19 när jag mått in i Sam. Nej, de har aldrig glömmer när du ramlar. Den ser ut som han som körde på Titan. Det är inte han. Ja, men den liknar ju honom. Nu åker bussen. Man lyssnade ju faktiskt att chauffören som körde på Titan. Vad gäller det på jackan. Jag får borsta bort det. Jag borta har ni bussimkänslan 12.01 också.